morgon. Nu är klockan inte så mycket morgon, den är 10.44. Men vi har egentligen inte gjort så där skoja saker fram tills nu. Så nu blir det morgon. Oj, men det är för dig. Äntligen hemma igen. Alltså nog att det är skönt att vara iväg, fast nej, hemma är ändå skönast. Landet. Nej, men det har varit bra i Stockholm. Jättekul. Nu så är det dags att packa om för att åka till Grevagården för att köra midsommarhoppet. Och då ska vi ha med oss 3 hästar, vilket vi aldrig någonsin tidigare har haft. Vilket kan bli superspännande. Eller blir det supertokigt? I don't know. Så vi har lite förberedda för det. För att vi åker ju alltid med 2 hästar och det går ju bra. Men nu har vi 3 och då måste vi ha liksom uppsättning till av allting. Hinkar och vatten, mat, hink, allt sånt där. Upphängningar och annat. Det som är synd är att vi inte har 3 boxgardiner. Så det känner jag. Men jag kommer nog hänga upp på en sida. Kommer jag nog hänga upp alla schabraken och täckena, tänker jag. Och då blir ju det som en upphängning. Hej Calypso! Hello! Pinglan! Pinglan ska faktiskt bort till den hingsten som vi betäckte med. Hon har också mini-sto. Så de ska få gå ihop och vara chitchat-kompisar. Så det passar väldigt bra. Så hon är inte själv. Som tur är. Det var lite kallt. Jag ska röka dollan också som sagt efter. Jag ska hoppa lite idag på de här terränghindren. Jag klippte där igår och gjorde jättefint. Så alla ska gå där idag och hoppa lite. Ja. Det är väl det som händer. Jo, inte bara det. Nej gud. Jag ska inte högst då. Men sen ska vi också till vår köksleverantör idag. För att gå igenom vårt kök. Och sen ska vi beställa det. Ska visa också. Vi har fått in några fönster i huset. Det kan vi visa er. Men först upp till stället och fixa det. Tjabba! Åh, vad gott att hålla! Åh, så gott! Har du fått i socker eller? Har du något på näsan eller? Nej. Så gott! Hon har smaskat och gäspat såhär. Va? Du håller också gäspat. Åh, så gott! Kolla, hon står verkligen och så bara njuter. Hon har den, hon tycker den är så skön. Vi ska faktiskt ta med oss den nu till Greva. Nej. Så är det inte, så går ni och kika lite. Du går för tjejerna, för de gick ner före mig. Nu har Chloe börjat trava. Ja. Och där är dollan. Vi ser hur det går för dem. Och så bara prrrr. Bra. Så bara prrrr. Åh ja, bra. Ja. Tjabba. Hej. Nej, Hailey håller på och rider på Dolly. Ja. Nej. Vad kul. Gick det bra? Nej, men jag behöver inte ha något. Det är liksom lugnt. Men du kan rid på, hey. Chloe. Hej. Nej, det kommer regn. Men hela tiden kontakt och smacka på, så kan du vara lite lätt i sitsen. Inte rida lätt, Chloe. Lätt i sitsen, att du står upp. Så du är lätt i rumpan. Bra. Det är mycket finare det här, va? Ja, jag vet.
Ja, ja, men det är bara att det är mycket häst att rida igenom. Ja, kan du göra. Och där går hon jättefin, Taylor. Och du har jättefin hand där. Ja. Nu ska jag göra det som är absolut, oj vad lite batteri här kvar, tråkigast men absolut mest nödvändigast i ett stall, och det är att mocka hage. Nyttigt, bra träning, bra för hästarna, men skittråkigt. Blir dollan tvättad och fin? Ja, hej då älskling. Så nu ska jag skynda mig hem och byta om lite fort, och sen ska vi åka upp till Harås byggvaror. Och vi har ju funderat på att skaffa oss ett ballingslövskök, grönt sådant. Då tänker ni så här, oho, grönt. Men jag tror fasken att det kan bli bra. Jag håller på att kolla vädret också inför helgen, men det ska alltså bli 26 grader och sol på midsommarafton. När hände det sist liksom? Inte så ofta, men väldigt skönt. Fast hästarna kommer vara så varma så man får verkligen till att ge dem massa vätska och rida fram lite mindre och sådär. Hålla dem varma kommer inte vara ett problem i alla fall, snarare hur man håller dem svala. Men ja, jag måste skynda mig. Vi ska stanna här klockan 1 och klockan är nu 12:30. Så att byta snabbt, i med lite, eller det blir någon typ chokladbit eller något som lunch, och sen åka. Och han tycker det är så roligt. Rut också. Rut! Rut! Kom här! Och du är lyssnar jättedåligt, Ruten. Känner du dig nöjd så? Framme, och jag tror att Robin borde vara här. Jag är i alla fall precis i tid. Så. Nu ska vi faktiskt åka hem till mina föräldrar som kommer från Spanien. De har bilat hem från Spanien. Så nu ska vi faktiskt åka till dem och överraska dem med lite... Rut! Jag tror att du får vara kvar hemma. Du gillar inte att åka bil. Nej. Rut hatar att åka bil. Det är inte ens underligt att säga att hon inte gillar att åka bil. Du hatar att åka bil. Så det är bättre att du... Att jag och Mandy är hemma, ni har varit ute och sprungit hela dagen. Så nu ska vi åka dit upp i alla fall. Och jag ska faktiskt passa på att spela in två jobb när jag ändå är där. Vi har ett jobb för Yogi Swirl, som är supergod yoghurt. Och så har jag ett jobb för Apotek Hjärtat, som jag ska spela in. Så jag tänkte, Mandy och Rut, kom här! Kom! Men vi måste åka, för jag har beställt mat på Mr. Johanssons. Lite thai och mat. Vi blir galen på Chloe när hon ska ta på sina idéer. Blått vatten. Då blir det oss. Skor. Den här ska vi inte glömma. Men det är ganska bra, för de har ju pool. Så det blir så här trevligt. Trevligt att filma. Och jag har en liten tanke på hur jag ska göra. Så jag tror det blir jättebra. Så nu ska jag sätta mig i bilen. För jag har badat. Med de här. Kuling! Vad är det?
månader för att få tävla i 3 år istället för... Hejdå! Så, nu är vi på väg hem från mamma och pappa. Det var inte länge eller mycket vi filmade när vi var här. Men vi gjorde så mycket annat så det blev ingen filmning alls faktiskt. Men imorgon så ska vi åka och dräktighetskolla Pinglan. Håll alla tummar och tår att hon fortfarande är dräktig. Annars får hon träffa Paso igen. Det ska i alla fall vi göra imorgon. Plus massa annat. Så det kommer vara fullt ös med ditt läs. Men tack för att ni tittade på den här vloggen. Och hoppas att ni har gillat den. Gud, vilken söt Ove. Pinchos. Så ses vi i nästa vlogg igen. Puss, puss.